Idag ska jag visa dig hur jag planterar i de här täckodlade bäddarna som jag gör på gräsmattan för att utöka min odlingsyta. Förra året gjorde jag ju 3 stora bäddar som kommer att rymma både grönsaker och blommor i år. I den här bädden nu så ska vi sätta potatis, är det tänkt. Och det blir lite av ett experiment, för det är flera som har frågat om jag inte kan visa någonting som jag odlar på skuggiga platser i trädgården. Och det här är verkligen trädgårdens absolut mörkaste plats. Det är norrsidan av vårt hus. Så det blir lite av ett experiment att se hur potatisen klarar sig här. Det är någonting som vi får följa upp lite senare på säsongen. Potatisen har ju varit redo att sättas ut ett tag. Det ser vi på den långa blasten. Jag är en väldigt oorolig odlare och tycker inte alls att det gör så mycket att det ser ut så här. Jag knipsar helt enkelt av den långa blasten. Det kommer ju upp ny. Det viktigaste är att det finns början till blast och så rötter förstås. Den här bädden består ju av en mängd olika slags trädgårdsskräp som jag har liksom dundrat på den här platsen. Förra sommaren började jag bygga. Och det är en hel del gammal kaningödsel som jag har kommit över. Det är ensilage och det är också löv som ligger då på ett lager av tidningar och förmultnar här på platsen. Principen nu när jag planterar är densamma oavsett vilken slags växt det är som jag ska sätta ner här. Just idag är det alltså potatis, men det hade kunnat vara kål eller mangold eller solrosor eller squash eller i princip vad som helst. Det jag har med mig är plantor och sen så kommer jag och hämtar nu lite extra jord också. För det tycker jag att jag vill skämma bort plantorna med. Jag brukar alltid ställa eller lägga ut plantorna på marken först så jag vet var de hamnar på den nya växtplatsen och ungefär hur mycket som går åt. Och sen gör jag en grop i det här stora täcket, gärna så att jag kommer ner till kartongen eller tidningspappret eller det som finns kvar av det. Och i gropen sätter jag ner min planta och sen fyller jag på med lite extra jord. 2 handfulla nävar ungefär. Potatisen behöver egentligen ingen extra jord, men den verkar bo in sig lite snabbare tycker jag om jag fjäskar lite med den. Om jag sätter andra saker som squash eller bondbönor eller så, då är jag särskilt noga med att peta på lite extra jord. Nu är det ju fortfarande så här okristligt tidigt på säsongen. Så att jag gör mitt bästa med att plantera ner liksom blasten. Så att det som hinner komma upp nu de närmsta veckorna inte ska köldskadas om det kommer en frostknäpp. För just blasten är väldigt känslig. Och om den fryser för många gånger eller så kan plantan hämmas väldigt mycket. Så ner med den så mycket som möjligt i materialet här. Materialet i en sån här täckodlad bädd är ganska luftigt. Även om det har sjunkit ihop lite nu under vintern. Och luftigt material torkar snabbt ut. Därför är jag noga med att vattna ordentligt efter min plantering. Och om bädden skulle ligga i full sol så är det extra viktigt att fortsätta vattna rikligt under hela säsongen. Och utöver det så fortsätter jag mata bädden också så fort jag har material. Nu har jag till exempel mängder med löv liggandes i säckar. Och jag lägger på en del av det redan nu efter planteringen. Alltså, gör en grop i det befintliga täckmaterialet i bädden som du har att odla. Lägg ner en potatis eller sätt ner en planta med rötter. Täck med lite extra jord alldeles runt liksom rötterna så att plantan lättare kan etablera sig. Och sen knö täckmaterialet nära plantan. Och allt eftersom plantan växer upp under säsongen så förmultnar ju också allt det här täckmaterialet runt omkring. Så att det är i princip som att odla på en kompost. Och inom några säsonger så har allt det här materialet också förmultnat och blivit jord som du har sett i tidigare klipp då. Det här är inte ett arbetsfritt sätt att odla på något sätt, det är en annan typ av arbete. Men det är definitivt ett grävfritt sätt
Och för mig underlättar det jättemycket att periodvis inte behöva gräva så himla mycket. Så det är jag väldigt glad och nöjd över. Och nu hoppas jag att säsongen blir bra och att det växer upp i den här bädden så som jag föreställer mig att det ska göra. Tack för att du har tittat idag. Hej då!